Hej Patrik och Albin. Hej. Ni båda är nybakare i styrelsen i Västsvenska volleybollförbundet. Och vad är det som får dig att engagera dig i det styrelsearbetet? Jag var väl nyfiken på vad det innebär liksom, och jobba på distriktsnivå och så. Och sen så är jag själv intresserad av ungdomar som jag kanske vill, är väl min fråga egentligen som jag gillar att jobba med. Så vad vill du uträtta där då i styrelsen? Det började genom att jag blev ledare på distriktslaget och sen så vill jag bli mer involverad i det och kanske förbättra det på något sätt. Så att det var väl därför jag blev invald, tror jag. Mm. Och Albin, vad är det som driver dig i distriktslagsuppdraget i styrelsen? Jo, det är ju framförallt att se ungdomarnas utveckling och känna att man kan bidra med någonting och att de tycker det är så himla kul, och så som vi märkte förra året där. Det är verkligen ger en morot att fortsätta. Och hur ser nuläget ut vad gäller distriktslaget i Västsvenska? Jo, det ser väldigt bra ut faktiskt. Vi har haft ett breddläger precis innan nu för ett par veckor sedan och det gick jättebra och jättepositiv respons. Och vi känner att vi ligger bra till i förhållande till förra året med nivån och träningsmängd och allting. Lycka till i det jobbet. Tackar.